Vi tittar då på det som hände i den här matchen. Här den långa bollen där Magyar bjöd på läget för Antonsson som förvaltade fram till 1-0 i senare delen av den första halvleken. Hans sjätte fullträff den här säsongen. Torstein Bø med en bra möjlighet i första fasen av andra halvlek. När Hammarby spelade bra. Sen Hallberg med framspelningen till Israelsson. Det var ju ett synnerligen vackert fotbollsmål. Också hans sjätte den här säsongen. Mer härifrån gästerna. Hallberg till Bakir Sjoglu. Här var det Ring som var offensiv, tog initiativ. Ismael och Antonsson.